Hej allihopa och välkomna tillbaka till Vlogmas som i år är inne på sitt 12:e år. Idag så ska vi lämna gården och åka och hälsa på min långgranne Johanna som bor på andra sidan den här åken och sjön. Det här kommer bli en helg full utav syglädje och juliga tyger och jag ser fram emot det här så otroligt mycket. Det ska bli så mysigt. Vi har syhelg idag hemma hos mig, Johanna, Märtas byrå. och vi har bjudit hit Emma Johanna Syr på Instagram. som kommer ända från Växjö till oss i Skara. Det är otroligt. Och vi har ju följt på varandra på Instagram, jag höll på att säga jättelänge, men det kanske inte är jättelänge. Jo. Och nu tänkte vi att vi skulle ha lite syhelg tillsammans och sy julklänning. Julklänningar. Eller vi får se Vad det blir. Det får vi se. Om vi hinner sy något alls. Kan inte ni visa i alla fall lite vad ni har för tyger att jobba med? Jo. Håller du upp? Ja. Kolla där. Har vi ett grönt. Och i så fall tänker jag med... dyker jag ner. Kanske med något sånt. Lite band. Lite band. Ska det vara krage då eller? Ja, tänker i så fall. Ja, gillar ju krage. Har krage på allt nu för tiden. Och så det här tyget. Hur fint som helst. Alltså. Men sen har vi det här också, panghjul. Alltså, det är ju lingon typ. Just det. Alltså, Räcker det till en klänning eller ska du göra en blus då? det är ju 3 sådana här delar. Det är så 3. det räcker till en klänning. Ja. Och sen har vi bara fodertyg ju. Ja, jag har ju så här, det är tråkigt vill jag säga, men det är det inte. Men det är ett jättefint lite så här linnebomullstyg med broderi anglais. Men gud vad bra, Alltså, vad bra det var. Och det faller så himla fint. Jag älskar det här tyget. Det är samma som du Det är samma som... Alltså så fint. Jag vet bara inte vad jag ska göra. Ditt är ju, eller nej, dina är också lite juliga, men ditt är ju... Jag kör pang om röd. Verkligen. Lite röd manchester. Alltså, Så fint. kan du inte hålla upp Så det framför? Ja, kolla. Är det din röda också, Elin? Alltså jag vet jag ställer färgen. Det är ju också så lätt att den blir tung. Ska jag göra en kort? Alltså så. Vad har du för längd på den? Om det inte är... Det är lite kortare än om jag brukar. Jag har nog 100 från axeln ner. Ja. Säg att den är 90 då kanske. Ja. Klockan är 20:02. Vad har jag hunnit med? Klippa ut 2 delar. Så nu ska vi sy ihop överdel och framsida och baksida till min överdel. Och så hoppas vi och ber till gudarna att den passar. För det är alltid lite nervöst när man ska sy ihop av någon anledning. Tänk om det inte blir bra, men det blir alltid bra på ett eller annat sätt. Man får bara problemlösa. Jag har snott ditt måttband. Gjorde du? Ja. Va? Men var det ditt måttband då? Jag vet inte. Borta. Hon gör det, hon gör det. Jag har inte räknat ut om det. Jo, det räcker. Men jag undrar om det blir bra. Jag vet inte. Det är skönt att det inte bara är vi som undrar. Jag behöver inte vara ensam om. Hon har ju liksom koll. Hon vet ju hur man syr på riktigt så att säga. Mönsterkonstruktör va? Ja. Hon har liksom tagit fram en sån här byrålåda. Som är, man får hennes mönster Margareta. Och så har hon, visst är det second hand fyndade tyger? Ja. Som hon har redan klippt ut delarna till. Så att man slipper göra det här jobbet som hon gör på backen. Ser du vad ont i ryggen man får när man gör så? Det gör hon åt det. Så kan man köpa i sin storlek, färdigt klippt, bara sy ihop. Hur nice som helst. Så nu ska hon släppa, jag vet inte när jag ska släppa min video, men du ska ju släppa de här med jultema nu. När sa du?
nästa vecka. Ja. Titta tror jag. Jag tänker ändå att det kommer vara tidigare än vad jag kommer posta. Så vi får se om det är några kvar när jag säger det här. Det är så bra idé. För det tar ju typ hela dagen. Jag funderar på att göra en nyårs... Är det för tajt? Vad Jag ska kul! göra en nyårs... Ja. För då har man att göra när man är ledig på julen. Ja. Men det är spännande ändå. Man har ändå hört och läst om overlock så mycket att äntligen få typ testa det. Ja, men vad är framförallt det? när man syr kläder, för det blir så mycket proffsigare. Alltså, även om det är en enkel söm, alltså man kan ju sy ännu proffsigare. Typ göra så här franska sömmar och sånt där man inte ser insidan överhuvudtaget. Men det är så mycket proffsigare än en zigzag. Nu knyter Ja, du. vad gör du nu? Ja, men jag ska, för att slippa trä så ska jag sy igenom trådarna. Så behöver man Smart inte trä. tjej. Ibland går det och ibland så får man trä. Men det kanske räcker att trä en tråd om jag gör det här. Det är lite att göra där inne. Kommer ni att fatta sen. Nu ska jag overlocka för första gången i mitt liv! Det här blir kul. Allting kommer ju by the way gå bra så fort du har liksom trätt allting och sånt. Ja, Och men sen- du, så har du bestämt om du ska... Ja, du overlockar ihop dem. Ja. Då ska du vara så här Ska jag lite pressa noga. först just det? Ja, har du inte gjort det? Nej. Nej, inte gjort det först. David. Elin, för fan. Och sen förlänger du allt och pressar från rätt sida. Okej, shit. Det är lite större, det ska vara snyggt. Ja, det är sant. Jättekul. Men alltid, Emma, det måste du också göra. Pressa först från avsidan och sen vända och pressa från rätsidan. Okej. Det tror inte jag att du gör, Emma. Nej, jag tror inte heller. Alltså pressning, det är skillnad på proffs och Liv och amatörer. död. Andas. Shit. Var det bra eller dåligt? Det var bra. Kolla! Vilken snygg kant. Nu hör jag ingenting när jag kör den här på snitt. Nej, jag vet inte. Men alltså det är det sjukaste jag har sett. Och känt typ. Vad är du då? Försöker få ut den här. Vänder. Eller? Ja, så vi kollar hur den blir. Fin! Men så håller jag ju på att bråka med hörnet här ändå, va? Ja. Herregud vad det är fint! Ah! När vi gör fotojobb till exempel, att motivera varför det ligger så mycket pengar på planering. Ja, just det. För de vet inte vad det är. Man bara, du kommer väl bara hit och fota? Man bara, nej. Vi pratar framförallt om folk som vill ha hjälp att lägga upp sina gardiner. Ja. Alltså. Att du bara säger, men gud vad du är bra på att sy. Kan inte du lägga upp mina gardiner? Så, som att man tycker att det är roligt att bara göra det åt andra. Bara, så jävla kul är det inte. Och så arg maskinen. Någon måtta får det väl vara. 80-talsbeminen bara fräser. Herregud.
herregud, jag ber om ursäkt. Man behöver hörselskydd. Jag tänker att vi ska visa hur långt vi hann på våra klänningar igår. Ja, vi kan ju alla se vem som var snabbast på att sy. Ja. Ni får inte glömma att ärmarna på era klänningar. Ja, det är sant. Så rekommenderar att inte sy ärmar på Det är snabbare om man inte syr ärmar. Det är ändå kul att vi har gjort väldigt olika. Ja. Men vi har en hel dag idag. Ja. Vi ser hur långt ni hinner. Va? Jag kör igång nu. Stör inte mig. Stör inte mig! Alltså ljudet när man klickar med massa saxar. Det är underbart. Jag älskar dem. ASMR. Ja. 100%. Alltså. Det kommer gå, men jag kommer känna att Hur många centimeter har du? alltså, Vad är det? Vill ni veta en hemlis? Ja, jag vet. Eller ja, hemlis och hemlis. Men kanske lite fun fact då. Ja. Jag har börjat få lite dålig syn. Nej. Så jag vägrar ha glasögon. Ja. Och när jag sitter och syr, eller jag ska typ trä maskinen, jag ser inte liksom hålet och liksom hur jag ska trä. Men jag lyckas alltid trä ändå. Så då behöver du inte ta det? Nej! Jag har också typ läsglasögon, men jag använder dem inte för att det är bara, de är i vägen. Jag gillar inte ens att ha solglasögon för jag tycker att de är i vägen när jag ska titta. Jag ser inte landskapet. Jag har kommit hem från Johanna nu och alltså det var en så otroligt mysig helg. Helt fantastiskt på så många sätt. Alltså jag älskar att pyssla själv och vara i mitt eget fokus och liksom försvinna i flera timmar i sträck och bara inte kommunicera med någon. Men det är också så otroligt härligt och mysigt att pyssla ihop med andra. Och jag trodde inte att jag skulle hinna så långt på den här klänningen som jag gjorde, för att vanligtvis när jag pysslar med andra då pratar man så himla mycket så att jag kan liksom inte tänka på vad jag gör för någonting. Men jag fick jättemycket gjort. Jag hade ju för sig 2 hela dagar på oss, eller 1,5 var det väl egentligen. Men ändå. Så ni såg ju att jag hann sy överdelen. Gjorde inte så mycket mer på det efter söndagen där. Men nu håller jag på och syr på en volang på kjolen. Det kommer se ut någonting sådär. Och så har jag sytt på band här uppe på kjolen, för jag tänker att om man vill göra en rosett i midjan kanske. Så nu håller jag på och nålar rynkorna på här för att det ska bli fint med volangen.
Sanningens ögonblick. Sitter kjolen ihop nu? Och blev det bra? Oh my god. Det måste bara pressas. Alltså pressning, det är skillnad på proffs och amatörer. Jag sitter här och follar min kjol i min röda julpyjamas. Nu händer det. Nej, men jag tänkte att jag ska prata lite mer om mönstret. För att jag får alltid frågor när jag syr om vad för mönster jag använder och sådär. Och jag skrev ju i början av videon att det är ett mönster som heter The Rosa Dress. Som kommer från en tjej som kallar sig för Rosary Apparel. Grejen är bara det att jag modifierar det här mönstret grovt. Alltså det är inte mycket som är original när jag syr med det. Jag använder det mest för att jag ska få rätt storlek på mina kläder. Jag tycker det är ganska smidigt att ha själva liksom överdelen eller liksom livbiten att gå efter. Men även den är modifierad, ska jag erkänna också. Men jag tycker att det är ett bra grundmönster i alla fall att gå efter. Så det är verkligen någonting jag rekommenderar att köpa. Det är så ett bra standardmönster att utgå från. Och sen ju mer man syr desto mer kommer man lära sig vad man kan ändra för någonting. Då behöver man inga fler mönster än det utan man kan bara ändra både kjol och ärmar är ganska enkelt att modifiera. I alla fall om man ska göra sådana klänningar som jag brukar göra och sådär. Jag började ju sy när jag skulle på medeltidsveckan för första gången 2014. Jag började ju inte sy så att jag sydde mycket utan jag sydde ju en klänning per år till medeltidsveckan. Och jag ska inte säga att jag tyckte att det var speciellt kul att sy då utan jag ville ju bara ha en färdig klänning. Och det var alltid massa strul, jag var så alltid ute i inte så god tid. Så att det blev så mycket stress hela tiden och ja, jag vet inte, jag blev alltid missnöjd med någonting. Och sen så vet jag inte vad som hände. 2021 så började jag sy som en galning och då hade det ju gått 7 år då sedan jag började sy medeltidskläder och det ska tilläggas också att jag började ju sy utan att ha någon kunskap överhuvudtaget mer än den jag hade fått i syslöjden. Så jag vet inte, jag trädde tråden fel och det var så mycket som jag gjorde knäppt med den där min stackars maskin så att det är ett under att den fortfarande fungerar så som jag har utsatt den för mycket skit. Jag är väldigt mycket så i mycket att jag bara kör. Jag tror det var så att jag snubblade över Rosary Apparel, alltså hon som har det här mönstret, att jag snubblade över henne på Instagram som gjorde mycket tutorials på YouTube hur man syr olika klänningar och sånt där. Och sen så blev jag liksom hooked på idén att inte bara sy utklädningskläder eller vad man ska säga utan att faktiskt sy saker som jag kan ha på mig till vardags. Och jag insåg att det kanske inte var så svårt, att det nästan var enklare att sy sådana kläder än vad det var att sy medeltidsklänningar. Så att det var till våren där 2021 så sydde jag så mycket så att jag hade ett nytt plagg varannan vecka. Helt besatt. Men det är också typiskt för mig att jag blir så uppslukad av olika intressen under en period så där blir helt manisk typ. Och sen så glider jag sakta men säkert ur det där och så blir det på ett lite mer, vad ska man säga, hälsosamt sätt. Så nu så, jag vet inte, nu kanske jag syr, vad kan det bli, 4 gånger per år? Någonting sånt där. Ibland känner jag mer för det, ibland mindre. Men det var en väldigt kul period där i alla fall och jag lärde mig så extremt mycket av att sy så mycket så intensivt för att då varje gång jag hade sytt någonting så fanns det ju saker jag ville bli bättre på så kunde jag ta med mig det till nästa projekt. Och när jag gjorde nästa projekt så insåg jag nya saker som jag ville bli bättre på. Och det hela slutade ju med att jag sydde min brudklänning året efter, 2022. Det har jag en video på, ifall ni skulle vara sugna att kolla på den.
Alltså jag är så otroligt nöjd med den här klänningen. Den blev hur fin som helst och jag blir så glad utav det här röda tyget. Det är också första gången som jag syr i ett lite grövre tyg som det här manchestertyget är. Och det blir så himla fint fall tycker jag. Men nu är vlogmas igång i alla fall. Jag vill tacka så jättemycket för att ni har kikat på den här videon. Tycker ni om mina videos och vill hjälpa andra att hitta till mig så får ni jättegärna klicka tummen upp för det hjälper mig supermycket. Och så ses vi snart igen. Redan på söndag faktiskt. Hejdå!